Okay. Ja, detta är en ny räddningsväst som man fäster på bilsätet. Fördelen här är ju det att man tar själva västen på bilsätet och man slipper att ta västen på barnet. I tillägg så är den mer säker än traditionella barneväster. På grund av att det är så mycket uppdrift i bleierna att den här snus är viktig varenda gång. Bra. Ja, Maus är släcke med rök. Med aerosol och PGA och kalciumrök. Som gör att du inte har några släckrester överhuvudtaget. Och det kommer rädda hela din båtsäsong. Och speciellt om du är ute på sjön och så får du motorbrand till exempel. Ja, om du släcker då din motorbrand med pulver så kan du inte starta motorn igen, utan då är den trasig och då kan du inte komma in till land. Med Maus släcker du med rök som är ofarlig att andas in också för den delen. Och du kan starta motorn utan några problem genom att inte lämna ifrån sådana här släckrester. Samma sak i kabyssen. Får du någonting exempel i pentryt, en mindre brand där, då ska man alltid använda Maus först för att släcka den snabbt och effektivt. Och så du kan fortsätta din semester. Du kanske byter ut de delarna som just brann. Men du slipper sanera hela båten och lägga upp båten på varv. Så du har fortfarande hela båtsäsongen kvar.